UPF nummer 1, diagnos 2. Hur mycket är? Ska vi ta här. 10% av 350. Så 10% av 350 kronor. Det är viktigt att ni måste veta vad är 10%. Vad är 10%? Vad är 350%? Nej, 350 kronor, förlåt. Inte procent. Och ni kan bara välja här. Ni har delen, hela och andelen. Andelen är hela tiden i procent. Men ni måste omvandla den till decimal om ni vill använda decimaler. Annars ni behöver inte det egentligen. Och 350 är hela. Så har vi delen. Är lika med. Vi skulle multiplicera andelen med det hela. Ja, precis. Andelen med det hela. Så har vi 350. Multiplicera med 0,1 eller 0,10. Så har vi 35 kronor. Det finns ett annat sätt att göra. Kan ni skriva så här. 100% är lika med 350. Eller inte lika med. Motsvar. Varför skriver jag procent där? Kronor motsvarade. Så har vi 10%. Det betyder att vi har dividerat det med 10. Så får vi 10%. Det måste vi göra det här också. Med 10% så blir det 35 kronor. Andra kan göra på det här sättet. Det är några som gör det på det här sättet. 100% motsvarar 350 kronor. Och 10% motsvarar, det vet de inte. Här är x dividerat med 350. Är lika med 10 dividerat med 100. Eller en tiondel kan de göra också. Så multiplicerar de båda led med 350. Så har vi x är lika med, den här blir 1. Så har vi den här är en tiondel. Så 350 dividerat med 10 är samma sak som 35 kronor också. Det finns olika sätt att göra. Så vi tittar på B. Är B där. Så har vi 25% av 600. Så har vi 25% av 600. Så får vi delen. Är lika med hela som är 600. Multiplicerar med 25% kan vi skriva också så här, 25 av 100 delar, som ni förstår. Så det här är vår andelen, alltså andelen. Är lika med 25% eller 25 hundradelar eller 0,25. Så jag vill skriva här är 25 hundradelar. Varför det? Därför att jag kan dividera 600 med 100 direkt, så har jag 25 multiplicerat med 6. Så har vi 150 kronor. Ni kan göra på det här också sättet. Ni kan dividera det. Så 600 dividerat med 4. 25% är en fjärdedel. Och då har vi 150 kronor till varenda då. Så det finns olika sätt. Ett annat sätt naturligtvis är 100% motsvarar 600 kronor. Dividerar vi det med 4. Dividerar vi det med 4 så får vi 25% direkt. Så får vi också 150 kronor. Det får ni bestämma hur ni vill göra.